Skynda. För många småbarnsfamiljer så är en helt vanlig tisdagmorgon ett gatlopp där allt måste klaffa. Och gör det inte det så fallerar det och det blir bråk. Vi gick ut på stan för att höra lite grann hur ni tittare har med det här. Om mobiltelefonens användande eller inte användande? När man ska gå och lägga sig och göra läxor och sådana saker. Jag bråkar väldigt lite med mina barn överhuvudtaget. Och det kanske kan bero på att jag är helgpappa till största del och semesterpappa. Om att de håller på med sina telefoner och iPads hela tiden. Och det är svårt att släppa dem. Att vi har bråttom. Och att syskonen vill ha samma saker. Ja, men oftast är det ju så att man får ju, faktiskt som vuxen så har man ju ändå bestämmande rätten. Så att de får ju snällt gå och lägga sig när man tycker att de ska göra det. Men det är klart att det kan bli konflikter. Jag försöker vara så tydlig som möjligt och nackdelen med att vara separerad är ju att man har oftast olika regler på de olika hemmen. Så att det får man försöka hantera föräldrarna emellan så gott det går. Så hur brukar det sluta då? Det slutar väldigt ofta i att de får som de vill. För jag känner mig elak. Ja. Man känner sig elak och jag har fått sällskap av Bo Heilskov, LBN. Välkommen hit. Tack så mycket. Man känner sig elak. Man gör ju det när man bråkar med barnen. Ja, det kanske man gör. Det beror ju på hur bra man lyckas. Ja, jag kände i alla fall igen med den där mamman där på slutet. Temat här är att vi ska prata kring detta barn som bråkar. Du har skrivit den här boken som handlar om att hantera känslostarka barn i vardagen. Och här går du ju igenom just de här vardagliga situationerna. Om vi backar lite grann, du som har jobbat så mycket med detta. Vad är det bråken uppstår? Vad kan man se för mönster? Vad är det för bakomliggande faktorer? Bråk är alltid två personer som försöker lösa var sina problem. Fast oftast på ett sätt som inte blir bra för den andra. Så det blir ju så att man bråkar och sen blir det problem för den andra som bråkar tillbaka och sen blir det problem för dig som bråkar tillbaka. Så är det. Så vi hamnar i det vi kallar motstånd mot varandra och motsatsförhållanden. Alltså, det är bråk. Och du pratar ju om att man ska vara medståndare istället för motståndare. Alltså, vad innebär det? Ja, men alla bråkar lösningar. Alltså, jag försöker lösa, du försöker lösa. Ja. Men om vi hittar en lösning som inte är problem för den andra, då blir det inget bråk. Nej. Alltså, men det handlar inte om att vinna och förlora och ge sig. Det är jätteviktigt. Problemet är att om vi bråkar med barnen och någon ska vinna, där ska någon förlora. Och jag vill ju inte att mina barn förlorar. Men jag vill inte heller själv förlora. Så vi ska hitta sätt att vinna allihopa. Politiskt brukar vi kalla det diplomati. Ja, och det är lite samma sak. Väldigt sant. Ja, alltså hur hittar vi ett sätt där jag hittar en lösning som inte är problem för dig så vi får det att funka. Och det kan man göra genom, alltså, vem kommer först ut och borstar tänderna istället för att hålla på och bråka. Alltså, hitta alla de här små tricksen i vardagen. De tror jag väldigt, väldigt mycket på. Vad kan det vara för tricks mer? Ja, det är massor. Alltså borsta tänderna tillsammans med barnet. Då är det mycket enklare för barnet. Om du borstar tänder också är det lättare att förstå att nu borstar vi tänder. Alltså det är alla möjliga, alltså skoja och allt. Det finns 1000 sätt. Det är bara det man hela tiden måste tänka. Jag ska inte bråka. Jag ska inte vinna. Jag ska få det att funka. Jag har sysslat mycket med pedagogik genom åren. Och pedagogik i mitt sätt att tänka, det betyder att få folk att göra det de annars inte ville gjort frivilligt. Så det finns ju ingen orsak att stå och bråka i den typen av situationer. Det handlar om hur får jag det att funka frivilligt och bra. Men det här stress på morgonen till exempel, som just nu när alla har kommit igång igen efter jul och så, är någonting som många upplever är jobbigt och det blir tjafs och det blir gnäll. Och barnen nästan trotsar och äter smörgåsen så långsamt som de bara kan. Det finns alltid två nivåer. Det finns en nivå som heter att hantera nu. Och sen finns det en som heter att se till att det inte händer. Och de två måste vi hela tiden tänka. Jag sysslar mycket med det hanterandet. Hantera eller se till att det inte händer. Ja, och oftast måste vi hantera nu och se till att det inte händer igen. Så det är så man oftast försöker göra. Har vi haft bråk i en morgon, där får vi lösa det efter bästa förmåga. Och jag brukar säga, det blir bråk när man har barn. Alltså så är det ju. Det är ju inte hela världen. Men vi ska ju i alla fall nästa gång se till att inte hamna i samma situation. Och där har vi problem om vi börjar säga att det är barnets fel så han ska låta bli att bråka. För då kommer vi att få bråk igen. Men om vi istället säger att jag måste lösa det här på ett annat sätt nästa gång.
Och det handlar ju om att se till att vara i tid, se till att barnet vet vad barnet ska göra, se till att det finns en struktur som funkar så vi gör saker i samma räckföljd varje morgon. Det är lättare för barnet att förhålla sig till. Och vad är de vanligaste felen du ser som föräldrar gör? För du måste ju ha träffat väldigt många familjer när de upplever att de har mycket bråk hemma. Ja, men det är ju att de glömmer bort att man måste anpassa efter barnets förväntningar. Alltså man måste förvänta vad barnet kan göra utifrån vad barnet faktiskt kan göra. Så många har en felaktig förväntansbild på vad barnen klarar av? De tror att barnen klarar av att förstå orsak och verkan och förstå konsekvenser av sitt handlande. Vad kan det vara för konkret exempel? Ja, men alltså spela fotboll mot en vägg och sen går en ruta sönder och sen blir barnet överraskat. Och då säger men det borde du ju sett. Nej, det är många som inte kan se det när de har barn. Och då blir de överraskade. Eller ännu bättre, jag tycker det är jätteroligt. Föräldrar säger, skynda dig till en 5-åring. Och han springer gärna. Säger varje morgon. Ja, han springer gärna, men han fattar inte att det går fortare för det. För det ska man vara 7 år för att förstå. Ja, alltså, och då blir det ju lite meningslöst. Alltså om en vädjar liksom, nu måste du skynda dig, annars blir vi sena. Men i hans det är meningslöst alltså? Ja, för i hans värld är det så att dagis börjar när han kommer dit. Ja, så det hjälper inte att springa, det är ingen skillnad. Och vad ska man istället göra? Se till att vara i tid. Se till att tänka efter, hur får jag tillräckligt med tid? Säger jag då. Ja, men se till, alltså, tänka till. Och sen också, det som försenar på morgonen, det är när barnet håller på med annat. Ja. Så att vi ser till att göra ett system. Ja, men så här gör vi, sen gör vi så, sen gör vi så, sen gör vi så. Så planera en perfekt morgon. Och sen kör vi den varje morgon. Ja. Istället för att ta det lite på volley. Det blir inte jättebra. Okej. Och rutinen är viktig där då? Att det ska se likadant ut varje morgon? Barn älskar rutiner. Alltså, så är det ju. De gillar till och med att läsa samma bok många gånger, eller hur? Så det är klart, det är en jättekraftfull verktyg. Men att hitta rutiner och att anpassa förväntansbilden, vad är det för andra fällor som vi går i? Det här med iPads exempelvis, det har vi fått många tittare som har frågat om just. Det tycker jag är jättespännande. Alltså, vi skulle bara kunna prata om det. Det är så... fast det tycker jag är så roligt. De här föräldrarna på tv, de säger då jag får inte honom att sluta med iPaden och telefonen. Men de pratar inte om vad han gör på iPaden och telefonen. Alltså iPaden det är ju bara en grej. Alltså, det handlar om det är att väldigt många av de saker man gör på iPad och telefoner är saker som blir färdiga sen. Jag brukar säga så här, om jag har en halvtimme över på stan, då går inte jag på bio. För jag vet att jag kan inte lämna mitt i filmen. Men vi kräver att alla unga ska lämna mitt i filmen och mitt i spelet och så. Alltså, jag brukar rekommendera folk, fråga barnet, vad gör du? Och sen om han berättar, där tänker du, till exempel när man får ett nytt spel också, så säger man till barnet, kan du visa mig spelet? Och sen de vill jättegärna visa spelet. Ja, men så här gör man och så här gör man. Och sen går du in och tittar, där fanns ett färdigt och där fanns ett färdigt och där. För precis när något är färdigt är det lätt att avsluta. Ja, så man har en lömsk strategi när man frågar. Precis, ja. Så man måste alltid få spela klart banan och sen måste föräldrarna alltid sitta kvar när banan är färdig så man kan hjälpa barnet vidare. Ja. Men att avsluta mitt i en bana, det är som att gå på bio en halvtimme. Alltså det går ju inte. Ja. Och barn som inte vill gå och lägga sig i tid då? Båda mina barn somnar i soffan varje kväll. De vägrar att somna i sina sängar. Jag blir galen. Ja, och det handlar om att snälla hjälp mig. Vi måste göra en struktur. Ja. Alltså så här gör vi från och med imorgon och sen kör vi strukturen, sen blir det lite bråk några dagar och sen blir det bra. Alltså, men vad kan en sån struktur vara? Ja, men först borstar vi tänderna och sen tar vi på oss pyjamas och sen tittar vi på barn-tv och sen går vi och lägger oss och sen läser vi en bok och sen ser vi godnatt. Alltså det är liksom tänka, man måste köra det varje dag. Och det blir tjat några dagar och sen håller vi på och det kan ta några timmar de första dagarna och sen blir det bättre och bättre. För barn gillar hur många rutiner. Dagar tar det att ändra en vana? Alltså, det finns forskning i detta som är jätteroligt. På vuxna kan det ta upp till ett år. Men de flesta säger runt en månad för vuxna. För barn går det betydligt snabbare, 2 veckor. Ja. Och ofta mindre än så till och med. Ja, det kan det också vara. Ja. Och det blir bättre och bättre för varje dag. Det är de första dagarna liksom. Ja. Du har själv 6 barn. Ja, vi har 6 barn. Ni har 6 barn, du och din fru. Förlåt mig. Hur mycket har du bråkat hemma hos er? Alltså jag har inte levt med alla de här barnen hela deras liv får jag säga. Men de jag har levt med hade bråkat en del, absolut. Jag har en dotter med särskilda behov också. Hon har bråkat mycket. Hon sa faktiskt till mig här, jag pratade med henne här i veckan. Hon fyller 30 år. Där sa hon så här, pappa jag hoppas att det där att jag bråkar så mycket att det är något som du har kunnat använda. Det var klarsynt av henne. Ja. Så det kan vara bra med bråk också? Ja, men det är absolut. Alltså, jag tycker bråkar inte hela världen. Alltså, alla barn bråkar och jag tror barn måste bråka. Ja. Alltså, jag tror någonstans att man måste liksom
veta hur klarar jag av sociala situationer. Och det tränar man ju genom att prova det ena och prova det andra. Och de lär sig inte jättemycket av att bråka, de lär sig när det går bra. Men de ser skillnad på när man bråkar och när det går bra. Alltså, det är ju inte hela världen. Och där upplever jag ibland att jag upplever att föräldrar tror att när man bråkar då är det ett misslyckande. Men folk har bråkat i alla tider med sina barn. Vad skönt att höra. Ja. Och det ska bara vara lite lagom. Ja. Tack så mycket, Bo. Du får komma tillbaka så får vi prata vidare om detta, tycker jag. Och nu sitter Lisa här också. Och